Hur gör du svampbob? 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 Vi kan... Sätt det där ljuset. Hallå? Hallå? Vad gör du? Nej, ingenting. Vad är det? Jävlar, din skalle växer ut alltså. Vad händer? Vad fan ska jag parka den här i natt då? Vilken jävla tjackis det är. Vad fan ska de göra? Vilket jävla säte det är alltså. Vad fan ska de göra där uppe? Vad tror du? Nej. Nu ska de in. Vi kanske ska fixa med containern. Kom till näsan. Ja. Snorig. Du har ingen näsa. Jävla krubbnäsa. Jaha, tack. Vad fan gör de? Vad fan är det uppe?